Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa massa olika smink i en och samma video. Och det här är en budgetvariant. Vi ska testa en av LA Girl Pro paletterna. Jag vet inte vilken än. Jag tror att det blir den här dock. Jag ska testa lite ifrån High Gloss kollektionen ifrån NYX. Jag har lite, nu ska vi se här, nu river jag allt framför mig. Jag har lite nyheter från Max Factor, bland annat deras nya Hybrid Foundation. Jag har flytande både rouge och bronzer. Jag ska också testa ett par nya fransar från Depend, som jag är supertaggad på. Och lite till saker, så jag hoppas att ni är taggade, för här kommer alltså en testar fullt ansikte, eller nästan fullt. Bryn har jag ingenting. Jag kan använda Indie Beauty brynjelen, så kan jag prata om det lite till, vad jag tycker. Så, vi kör igång. Så, let's go. Jag zoomade in er lite för att jag tänker att vi börjar med ögonen. Om ni undrar varför jag läspar lite grann, jag tror inte att det är så farligt nu. Då är det för att jag har varit hos tandläkaren precis och jag har väldigt ont här bak. Så jag är lite läspig. Och sen har jag gjort ett brow lift, jag har bytt naglar också. Jag tror att det här är första filmen jag spelar in. Antagligen inte första ni ser, men första jag spelar in med mina nya naglar. Jag har en liten kyckling. Och jag har gjort ett brow lift hos bästa bryna med, som jag går till, bara så ni vet mycket nu. Men vi ska börja med ögonen då. Och jag tänker att vi ska använda en av LA Girl Pro Mastery Eyeshadow Palette eller Artistry. Och jag tror, om ni inte har sett dem här innan, jag har visat dem här innan i en haul tidigare. Så här ser då Artistry ut. Och det här är då Mastery. Och jag visade dem här på Instagram och ni bara, du måste göra en video på de här. Och jag tror faktiskt att det är den här som skriker mina bönor idag. Så jag lägger undan den här så länge. Vill ni se en video här på YouTube med den, så gör jag gärna det. Men annars kommer jag nog testa den på Instagram snart. Jag ska se om jag kan få bort det här plastflörpet. Den lägger vi bakom oss i vanlig ordning. Det är en helt enorm spegel. Den här kostar bara 199 kronor. Känns helt fantastiskt. Jag ser jättemycket fram emot att leka med den här. Men vi ska börja med, eller jag börjar med att lägga en ögonskuggsbas. Och jag kommer använda min favorit precis som vanligt. Och det är P. Louise Eyeshadow Base. Och det är ju givetvis inte något första intryck. Så jag lägger den lite snabbt på mina lock. Och sen börjar vi att smacka på lite skuggor. Och jag ska som sagt försöka tänka på att bara använda budgetverktyg idag till ansiktet. Det brukar jag försöka göra när vi har budgetvideo. Det här är min Kix Beauty Svamp som har varit en av mina absoluta favoriter. Och för det första så går jag över så att det är helt jämnt. Och sen också att jag tar bort all överbliven produkt. För det vill jag inte ha där. Det gör ingenting om det hamnar under ögonen eller sådär. Eller här emellan, utan det kan jag sväva bort sedan. Jag har också ett litet sår för att jag råkade hugga mig själv häromdagen med en gaffel. Fråga mig inte hur, mitt på locket. Så att om ni ser något litet där så är det inte på grund av ögonskuggan. Men som sagt, jag har inte så mycket att referera till i den här. Jo, men det finns faktiskt namn på baksidan. Och det här gillar jag faktiskt. Det är, man ser vilken färg, annars blir alltid så här. Är det den skuggan som är den färgen? Alltså ni vet, allt är oklart. Men det finns där, så jag har någonting att referera till. Jag tror att jag kommer att, åh gud, jag vet inte vad jag ska göra idag. Jag tror inte jag ska göra någonting så avancerat, för det brukar ni be om att det inte ska bli. Så jag tror att jag tar lite här nere och så lite skimriga. Så jag börjar i alla fall med den här, vet du vad, jag tror jag börjar med den här. Den här börjar jag med. Och det här är då alltså Maven heter den här. Maven. M-A-V-E-N. Den börjar jag med. Och den kommer jag bara trycka fast nu på yttre delen av mitt öga. Kommer inte göra något cut crease, ingenting sånt. Utan vi ska bara slappa på lite ögonskugga som det ska vara. Det här är en Morphe R39. Som är väldigt ny i min kollektion, som jag har gillat väldigt mycket. Den påminner mig ganska mycket om en Sigma E25 som är min favorit. Men vi plackar på den här Maven då i ytterkant av ögat. Okej, den här skuggan applicerade himla fint. Så det är det här jag menar, att jag har en jätteliten fläck där. Jag tror inte ens att ni ser den, men jag ser den i alla fall. Applicerar jättefint. Inte ett dugg fläckigt. Härlig pigmentering. Superenkel att blända. I really liked it. Alltså det här var en jättefin färg verkligen. Över den så kommer jag gå in med en ljusare skugga. Och då kommer jag ta en ganska ljus. Jag tror att jag tar den här. Och den heter då Conquer. Nu stoppar jag min nagel i den, men den är det i alla fall. Och den kommer jag nu blända då ovanför det här. Och det är helt enkelt för att ge lite dimension och att det ska bli mer en fade. Så jag kommer liksom lägga precis på samma ställe fast över den här då. Så att det blir ljusare upp till helt enkelt. Och det kommer jag göra med samma pensel, jag bara svept av den här bredvid. Och det är alltså Morphe R39. Wow, alltså shit, de här bländade helt fantastiskt fint. Och
jättefina ihop. Det blev liksom den här lite kallare rosa, röda, mörka och den här varmare peach. Så fantastiskt fina och bländade som sagt som en dröm verkligen. I like it. The mattes are really really nice. Gud, jag måste det här med engelskan i videon, hörni. Jag måste sluta. Men så var det någon som skrev, jag gillar inte när du gör det. Och då blir jag typ provocerad och gör det ännu mer omedvetet, förstår ni? Och det, så kan det ju vara. Jag skulle använda en lite billigare, så har vi ju pensel. Nu håller jag på att ta en dyr. Vi kör en Morphe igen då. Det här är en platt pensel ifrån Morphe, den är tyvärr unbranded. Den är, eller, den är inget nummer. Den här är ifrån en... Den deras billigaste borstkollektion är det. Den är jättenice. Nu ska vi ha något typ av skimmer då. Och jag tror att vi tar det här skimret som är här nere. Som heter Polished. Och det kommer jag lägga mitt på locket. Sedan kommer jag gå in med vad jag tror Pro Fresh här uppe. Pro Fresh och Polished kommer jag nu lägga då på resten av locket. Så mitt på locket först, den lite mörkare. Och så den lite ljusare, lite längre in för att skapa lite dimension. Och det gör att den här sminkningen blir som ett half cut crease utan själva kattdelen. Förstår ni vad jag menar? Så det lägger vi i skuggorna. Så först då alltså Polished. Okej, wow! De är så jävla fina verkligen. La på jättefint, jättepigmenterade. Något smuliga, men för mig är det inget problem. Speciellt inte i den här prisklassen. Men den är liksom lagom smuliga så. Men de är så himla liksom, det är, wow, jag är jätteimponerad verkligen. Jag vet inte varför, men alltså det här är bara 200 spänn. Det är många skuggor, de är stora, det är jättefina färger, det är en bra blandning av färger. Och de applicerade alla fyra skuggorna som jag testade helt fantastiskt jäkla fint. Så riktigt bra jobbat, Ellie Girl. Jag kommer lägga de här mattan som jag har uppe sen även under ögat, men det kommer jag göra när basen och det är färdigt. Så I like it a lot, svinfin verkligen. Jag ska gå av cam och ta på mig ett par lösögonfransar. Och jag, ni vet ju vid det här laget att jag älskar Nova-fransarna ifrån Depend Cosmetics. Det här är alltså deras eyelashes faux mink i stylen Nova. Jag använder de här löjligt mycket, jag vet inte hur många jag har på lager. Det är mina, jag kan säga det nu, jag är okej med det. Det här är mina absoluta favoritfransar of all time. Och jag fick hem ett litet paket ifrån Depend, ett litet, ni såg kanske min Instagram story. Om de här. Och de här ser väldigt lika ut som Nova. Det här är alltså deras faux mink 3D från Depend i deras Everyday Eye. Och de här heter Charisma. Och det här är då de fransarna. De här säljs ju överallt, ni vet, på Kix, Åhléns, Lyko, whatever. Men de här fransarna, alltså hela den här Everyday Eye, de säljs på Lyko, säljs de, men de säljs också på Maxi, Citygross, ni vet, sådana ställen där man kanske... Åh, gud, jag har bråttom en fredagkväll, jag måste ha ett par fransar. Såna ställen liksom. Och de här är löjligt lika. Kanske lite väl löjligt lika. Så jag tänkte i alla fall att jag skulle testa de här idag och se om jag tycker att de är väldigt mycket likare. Eller alltså om de är väldigt väldigt lika. Så jag kommer sätta på dem off cam lite snabbt. Men alltså de är så fantastiskt fina. Jag älskar ju, ni vet, att de är lite tjockare emellanåt. Så att ögonskuggan och sånt syns igenom. Och att de är bredare ytterkant så att de går liksom flärar ut. Det är mina favoriter. Så jag sätter på mig de här. Och sedan får ni se hur, just det kan jag ju nämna förresten. Jag hade tänkt, för jag hade inte tänkt att testa några fransar i den här videon, att jag skulle testa Max Factors nya False Lash Effect Primer och deras False Lash Effect Deep Raven Black. Men om ni följer mig på Instagram så vet ni att jag har börjat testa ett fransserum. Jag har faktiskt kartongen här. Det här är Depend's Eyelash Fortifying Growth Serum. Jag är bara på några dagar in. Men om det ger resultat, det vet inte jag än, så tänkte att jag skulle testa de här i en liten så här Instagram video lite senare, men än så länge sparar dem, för att jag har ju verkligen, verkligen, verkligen obefintliga fransar. Så därför så testar inte jag dem här idag, men jag är skit taggad på att göra det. Men jag slänger i alla fall på mig ett par fransar nu. De här då från, som är Nova Dupes från Depends egna råmärke. Och så får vi se hur de känns och sen fortsätter vi med basen. Okej, de här var så fina. De är inte exakt skulle jag säga som Nova. Alltså jag tycker att det är lite svårt att säga. Skulle behöva sätta på en på varje för att säga exakt. Men de är inte exakt som Nova. Jag tycker att de var alltså de är väldigt väldigt lika. Jag kan inte säga någonting annat. Alltså jag tror inte att man hade märkt speciellt mycket skillnad. So I love them so much, so much. Jag tänker att vi ska fylla i brynen också då. Och jag kommer göra det med någonting som inte är nytt. För det är det enda jag inte har till ansiktet tror jag som är nytt. Det här är ju Depends Eyebrow Pencil. Och det här är också från Everyday Eye
delen utav deras då. Och den här har jag haft ett tag. Den är, nu är min lite trubbig, men det är som en liten liten triangel och den är super super liten. Kostar strax över hundringen, super super bra. Och just nu har jag ju då, precis som jag nämnde i början, gjort en bryn browlift ifrån hos Brina, så att jag behöver inte göra så jättemycket med mina bryn. Så jag börjar bara med att borsta upp dem. Så den kommer jag använda bara för att göra små små hårstrån bara. Till exempel här är jag lite mer tunnhårig och precis på samma ställe på andra sidan. Men jag lovade er en liten uppdatering på Indie Beautys brow gel. Och jag gjorde en liten snabb video, bara en liten bonusvideo här. Jag vet inte riktigt när ni får se den här videon, men för ett litet tag sedan. Och jag älskar den här, den är jättebra. Jag använder den genomskinliga för att Armin, den står fortfarande här, som då är den mörkaste färgen, den var alldeles alldeles för varm för mig, men jag älskar den genomskinliga och jag älskar applikatorn. Den är så himla liten och smidig och bra på alla sätt och vis. Jag rekommenderar verkligen den här. Och jag älskar ju en bra, även när jag inte har gjort browlift, så vill jag ha massa gelé i mina bryn, för de är väldigt bågstyriga mina bryn. Så jag en bra gelé är A och O för mig. Så det jag helt enkelt gör är nu då när jag har browliftat mina bryn, det är att jag borstar dem med gelén och sen fyller jag i. Och det är för att jag vill ha dem så lite ifyllda som möjligt, because I like this sassy look. Vad gillar ni de håriga brynen? För, emot, vad tycker ni? I alla fall, sen tar jag bara den här lilla pennan då och fyller i där jag tycker att jag har lite lite tunnare. Och jag använder den för en graphite som är precis på håret. Hahaha. Precis på håret för mörk för mig nu. För att jag bad Brina, för hon färgade dem ju då ju när jag gjorde brynlyftet. Jag bad henne att inte göra svarta bryn, för att jag gillar lite mer bruna. Och det här är graphite då, som är nästan svart. Men jag älskar den och jag älskar vad den gör med mina bryn. I like it a lot. Så jag älskar bryngelén och älskar den här pennan. Så jag ville verkligen, eftersom det verkligen är två stycken budgetalternativ, så att kika verkligen in på dem. Jag lämnar givetvis alltid reklamlänkar här nere. Så att om ni vill handla så kan ni passa på att stötta mig och kanalen. Så, nu ska vi fortsätta med ansiktet, så jag zoomar ut det lite grann och så kör vi igång. Och med lite grann menar jag hela vägen. Vi ska börja med att prima mina lock, tänkte säga, det har vi redan gjort. Vi ska börja med att prima mitt ansikte och det kommer jag göra med High Glass Face Primer ifrån NYX. Och det här är i färgen Moonbeam. Och jag tror att det är den här som kommer passa mig bäst, det är den ljusaste av dem, för att jag är ju väldigt ljus. Jag har hört jättemycket bra om den här ifrån NYX Professional Makeup. Very importante. Okej, okay. Oh. Nu ska vi se, den kändes väldigt mycket lätt. Det var någon som sa till mig att de här påminner väldigt väldigt mycket om Smashbox Primer, så då blev jag lite så här att åh. Jag är inte jättebig fan förutom Primerizen då, som är min absoluta favorit, men att de är lite för silikoniga för mitt tycke. But I like this. Oj, vilken här, vilken frisk lyst jag fick. Inte, det ser inte ut som att jag har liquid highlighter på mig, förstår ni? Som att jag är en discokula, men jag har en jättefräsch lyster. Verkligen, och den känns jättebra på huden. Spännande. Färgen var också klockren på mig. Jag hade definitivt inte behövt en annan. Jag älskar lysten. Det här är verkligen, så här tycker jag att en vad ska man säga, en illuminating primer ska vara. Jag ska kunna gå ut med den här utan makeup på, eller väldigt lite makeup på, och inte behöva ta en fulltäckande foundation för att täcka ner highlighter delen liksom. Så so I like this. Älskar mina gula naglar. Kycklingen är så söt. Ja. Brina. Sen ska vi gå vidare då till foundation. Och den här är nog lite för mörk för mig. Men det gör ingenting. Vi ska slappa på den idag ändå. Och hoppas att jag kommer undan med det. Så jag vet att den är för mörk. Ni behöver inte kommentera på det. Men det här är Max Factor Miracle Second Skin Hybrid Foundation. Och den ska både hydrate, protect och renew. Och den här har SPF 20 i sig. Och det här är 03 light. Jag hade antagligen behövt. Oh, älskar pumpen. Älskar såna här. Oj. Men den var inte så mörk. Det var tre pumpar. Jag tror att det här är en ganska lätt foundation. Den var inte så mörk. Om den inte oxiderar så är det lunch. Max Factor är ett märke som ni frågar om ganska mycket här i mitt kommentarsfält och
på Instagram och sånt, men som jag testar ganska lite. Men nu på senaste har ni varit väldigt många som har frågat, framförallt om de här flytande råtjockbronser vi ska använda sen. De har ni frågat om, och den här foundationen. Så vi ska se, jag har lagt ut den lite grann, och jag kommer då som sagt att gå in med min Kix Beauty svamp, och det här är då Kix egna märke, och den här är superfluffig, superstor, I really like it. Så vi applicerar ut den här foundationen. Okej, okay, så det här ska ju vara en lågtäckande foundation, det förstår jag också. Det förstår man på sättet, tycker jag, som den liksom beskrivs. For healthy looking and visibly perfected skin. Så jag tror inte att det ska vara en fulltäckande foundation liksom. Den ser, oj, lite runt näsan som har lagt sig. Det är ju för att jag har väldigt bred näsa. Den ser fantastiskt fin ut på huden. Det här tror jag verkligen är en vinnare hos människor som bara vill ha mer utjämnande men ändå lite täckning. Alltså, den har ju täckt det mesta. Mina största rodnader pikar igenom, som det kan göra även på mina mest fulltäckande. Men den har jämnat ut mig nu, jättefint. Färgen är faktiskt kanonfin på mig. Det måste jag säga. Jag trodde att den skulle vara lite mörk, men jag tror att det handlar om att min hud ser fräsch ut när jag använder den lite mörkare, om det inte är så hög täckning på den liksom. So I like this one. Det här får verkligen en stor plus på mig. Jag kommer ta lite till, och det är inte för att jag behöver mer täckning. Jag ska också gå in med concealer och så. Det är bara det att jag vill se om den kan. Så jag tar lite så här på svampen nu. Och så ska vi tillsammans se här hur den, den verkar inte oxidera heller förresten. I alla fall inte vid första intryck så här. Jo, men ser ni, kolla, jag kan definitivt bygga upp den här på min råda. Den försvann ju betydligt mer. Jag ska testa lite här också. Och här gör det lite ont att slå, för att jag har varit hos tandläkaren. Jag har ju väldigt mycket problem med mina tänder, för er som har hängt med på ett tag. Så! Wow! Den ser helt fantastisk ut. Verkligen, jag älskar den här ögonskuggan. Oh, det kommer bli en bra sminkdag idag! Okej, vi går vidare lite. Jag ska gå in med concealer, men jag tänker att vi kör de här först. Det här är då alltså Max Factors Miracle Sheer Gel Bronzer. Och det här är alltså, som jag förstår det, som en flytande gel bronzer. Vi ska se. Ah, det är ett stick. Då tror jag att den här påminner om Illa Maskas bronzerstick. Vi kör på. Okej, fin färg. Det här tror jag är en mer också, ni vet, looking flawless for the summer kind of vibe. Jag målar på lite här, så ska vi se. Jag tar en annan del av svampen så att vi inte skärar ut den för mycket. Okej. Vi ska se här, jag ska ta lite till. Jag är rädd att den kan se smutsig ut fort. För att det tycker jag att min Illa Maska gel stick också gör. Jag tror att det här var flytande produkt, att det är typ som alltså dropp, alltså man duttar på med droppar liksom, flytande. Men I think I like it. Måste titta lite närmare, va. Här uppe i pannan tycker jag det ser jättefint ut. Här tror jag också att jag tycker om det. Jag applicerar överallt, så får vi se hur jag känner. Jag måste typ testa den här lite mer, känner jag. Alltså, jag gillar den, men alltså ser ni här, den blir typ lite fläckig runt hårfästet och så. Which I don't like, känner jag. Men alltså, I'm not mad about it. Gud vad mycket engelska det är, I'm so sorry. Så säger jag mer engelska. Men alltså, jag är inte arg på det. Jag tror att det kan kännas fräscht när allting är på. Nu känner jag mig också lite fläckig överlag, för att jag inte har någon concealer och så på mig. Jag har liksom inte täckt färdigt än. Men vi får se, jag ska testa det här råset också då. Nu ska vi se bara om jag kan komma in i det. Okej, då ska vi se här då. Det här är alltså ett Miracle Sheer Gel Blush i färgen Creamy Rose. Okej, jag tror jag duttar lite istället för att dra, eller ja. Fuck it. Fin färg. Superfin färg. Så jag tycker typ att båda på de här produkterna lyfter foundationen lite. Ja, mycket bättre när man duttar på liksom svampen istället. Den här gillade jag bättre. Jag kanske borde ha gjort så med bronsen också. Att jag duttade på svampen och sen, den här gillade jag. Wow, den här, nej, den här gillade jag inte, den här älskade jag. Så jag liksom bara gnuggar in det här lite.
Det här passar också perfekt till min ögonlook, om jag får säga så själv. Mm. Gud, jag har typ börjat gilla rouge, hörni. Snor lite på näsan också. Okej, den här gillade jag verkligen. Bronsen måste jag testa lite mer. Jag vet inte om den bara kanske inte funkade på sättet jag applicerade eller vad som. Men rouget, alltså herregud vad fint. Herregud vad fint. Vi kör lite concealer också då. Och det är en concealer ifrån märket Nip and Fab. Och det är ett brittiskt märke, tror jag. Men Nip and Fab i alla fall. Jo, men det är ett brittiskt märke. Det har jag köpt på Look Fantastic. Och det är ett litet tag sedan. Den har legat här och varit ledsen att jag inte använt den. Men jag har tänkt att jag sparar den till en liten video. Det är alltså Nip and Fab Anti Crease Concealer i färgen 01, som jag tänker att vi ska testa. Mörk färg kan jag säga. För att vara nummer 01. I will dab it out. Nu har jag väldigt mycket grejer på den här svampen. Men jag tror att jag har en ren sida kvar. Vi testar och ser hur den applicerar. Okej. Det är en medium täckande, väldigt enkel, alltså väldigt lätt concealer. Vilket jag tycker passar väldigt, väldigt bra tillsammans med den här foundationen. Den blandar också ut jättefint. Färgen var också kanonbra med tanke på att foundationen egentligen är lite, lite mörk på mig liksom. Jag gillar den verkligen. Det enda som jag inte har något nytt och ingenting, det är ett puder tror jag. Okej, brynprodukterna då, sorry. Men jag har inget puder, eller jag har ett puder fast... ja, jag kommer till det. Men jag går bara och sätter concealern och det med ett transparent puder. Och sedan fortsätter vi. För att jag har lite grejer till resten av ansiktet. Jag passade också på att göra klart ögonen. Och jag använde som sagt bara samma skugga där uppe. Aj, som jag gjorde här nere. Med LA Girl paletten då. Och jag satte under ögonen med mitt favoritpuder. Eller ett av mina favoritpuder. Isadoras Loose Setting Powder. Jag har några grejer kvar då. Och det första jag ska göra är att förstärka bronsen lite grann. Och det kommer jag göra med ifrån High Glass kollektionen. Det här är då pudret Finishing Powder. Men i medium. Och jag hade hoppats, eller jag hade tänkt från början såklart att jag skulle använda finishing powder i den ljusaste, men sen insåg jag att jag hade inte med mig hem. Så, då kan jag inte testa det som ett finishing powder, men en av mina favoritgrejer att använda som solpuder är ju ett mörkare finishing powder. Och det här är vad jag har förstått det som. Oh, ett väldigt lystergivande puder. Okej, okej. Så vi sätter det som lite bronser. Vad ska vi använda för pensel? Har jag ens använt... Jag har bara använt Beauty Blender hittills. Ja. Jag tänkte det, har jag använt ens budgetpenslar? Jag tar den här ifrån Kix. Det här är från deras kollektion, oklart. Det här är från nyligen i alla fall. Eller kanske sista. Jag vet inte. Och så bronsar vi lite. Åh, yes! Så jag lägger bara den här uppe på bronsen då, där jag har lagt den här gelbronsen, den här. Åh, wow. Det är verkligen ett av mina bästa tips när det kommer till makeup. Om ni har svårt att hitta ett bra solpuder som ni tycker om etc. Ta precis det ansiktspuder som ni brukar använda. Och sen tar ni bara en mörkare färg. Det blir naturligt väldigt fint. Givetvis för att det är gjort för att smälta ihop bra med ditt vanliga puder. Och gud, kolla på lystern i det här. Och de har verkligen en, ofta en väldigt fin underton. Det här är typ mer som en highlighter. Jag är jätteglowy nu. But I don't care. Det är ändå karantän, nobody gives a fuck. Men wow. Okej, den här bländar också som en dröm. Jag kan säga rakt nu att jag hade gillat den här som ett ansiktspuder. Kanske måste jag iväg och fixa det. Eller fixa det, man då sätter mig där borta 2 meter bort och beställa på nätet. Men wow. I really like it. Men det jag är mest sugen på ifrån hela High Glass kollektionen, det är nog ändå High Glass Illuminating Powder i, kliar på näsan som vanligt, Moon Glow. Och det här är då vad jag tror deras ljusaste highlighter i de här, i den här High Glass serien. Jag ska bara få bort den plasten igen. Ni vet, som är på alla grejer. Och så ska vi se här. Åh nej, den här verkar vara sönder i knäppet. Den har spruckit. Ja, ja. Så här ser den i alla fall ut. Ska vi så, åh, okej. Okej, den här. Woo! Linda Hallberg borste. Och just det, jag skulle använda bara budgetprodukter. Då får jag inte använda den här. Ni vet ändå att det här är min favorit. Det här är den enda jag använder till highlighter. Jag ska ta något annat. Jag har en från Kix som jag tycker om. Det här är Kix Highlighting Brush. Det här är från en kollektion, men den finns i vanlig. Den är nice, det är bara att jag älskar min Linda Hallberg.
Oh damn. I need something to hold. Oj, oj, oj. Om man vill ha det här, ni vet, glass looking, alltså att man är flytande, so sexy. Oj, oj, oj. Åh. Oh. Jag älskar den. Gud, jag måste nog gå och titta på de andra färgerna någonting. Den känns ganska putty, alltså det är en putty. Nej men, det är en kräm alltså. Den applicerar inte som det tycker jag. Men då förstår jag verkligen, okej, det är en sån här. Det är en sån här, ni vet, som man kan, ni vet, lämna avtryck i. Det trodde inte jag. Men det gör ingenting, alltså den applicerar jättefint uppe på puder ändå. Alltså verkligen jättefint. Då förstår jag varför den har den här, vad ska man säga, glaskänslan. Som gör att det ser väldigt slikt ut. Jag älskar den. Åh, oh, good job Nyx, really good job. Sista vi ska testa idag är en ny färg ifrån Lipfinity-kollektionen, eller läppfärgerna ifrån Max Factor. Och för er som inte har sett den här innan, så är det här en tvådelad steg. Och den här går ingenstans, jag har haft flera sådana här, många sådana här genom åren. Det finns ingenting förutom en olja som tar bort det här när det här väl sitter på. Så jag kommer, det här är alltså Star Glow. Och som sagt, har ni aldrig sett innan då, så kommer det först i typ ett väldigt, väldigt kladdigt liquid lipstick. Alltså det blir så här. Och sen är det typ som ett läppbalsam på toppen, eller vad man ska säga, som låser in allting. Och de här ihop, alltså it will not budge. Och den här färgen ser aspassad ut till det här faktiskt. Jag hade tänkt att välja någonting annat ifall att det inte skulle funka. Nu ska vi se. Men jag är astaggad på att testa den här. Nu ska vi se. Let's go. Sen ska man låta den här då torka i ungefär en minut innan man applicerar steg nummer två. Nu är det liksom jätte kladdigt då på läpparna, eller man ska säga. De klistrar ihop väldigt enkelt. Så då lägger jag på det här typ läppbalsamet, eller man ska säga. Och nu kommer det här hålla sjukt. Sjukt länge, hela dagen. Och jag vet redan att jag älskar de här. Den här färgen var jättefin, passade perfekt med ögonlucken. Väldigt, väldigt nice. Mm. Känns precis som alla andra jag någonsin har haft genom åren. Och det är många kan jag säga. Mm. I really like this color. Jag släpper ut mitt hår lite grann och sedan ska vi se hur det ser ut. Så här blev alltså resultatet. Vad tycker ni? Alltså spontant måste jag säga att vinnarna i den här videon är Lett LA Girl Pro paletterna. Jag älskade rouge-sticken, älskade highlighten, älskade primern, fransarna ser precis ut som Nova. Alltså så sjukt bra. Alltså verkligen, foundationen känns också jättebra. Alltså verkligen, jag tror att jag kommer tycka om den mycket. När jag kanske vill ha lite mindre täckning när sommaren börjar närma sig. Vilket jag tror också att den är tänkt för liksom. Så ja. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera innan ni går ifrån. Och om ni har några frågor, önskemål, whatever, så fråga dem här nere i kommentarsfältet. Under varje video så ligger också reklamlänkar till alla produkter som jag alltid använder. Om ni är sugna på att handla någonting, använd gärna dem och stötta mig och min kanal. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!